Rita grafen till y är lika med 8,6 subtraherat med 2,4x bestämt grafisk. Så menu, går vi till graf. Och då har vi 8,6 subtraherat med 2,4. X. Kom ihåg att x är där. Sen draw. Där är det. Det är lite utanför. Så vad ni kan göra. Ni kan göra på det här sättet. Eller göra mindre. Hur man gör mindre. Då tar vi out. F4. F4. Okej? Okay? Nej, det är mindre. Okej? Okay? Och det svarar vi på de frågorna. I värdet där x är lika med 2, hur gör man det? Ni kan göra trace om ni vill, men det finns ett sätt att göra det. Ni kan göra här. Gissel. Och sen F6. Och ni skulle göra i värdet så att vi ska ikall F1. Så vi ska ha x-värde som är 2. Så y blir 3,8. Så y är lika med 3,8. Mm. När x är lika med 6 så vi gör likadant. Gissel. Och sen f6. Och sen y-kall igen då. Och x-value är 6. Då är det negativ 5,8. Y är lika med negativ 5,8. Nu är det tvärtom. Vi ska leta efter x-värdet när y är lika med 4. Så vi gör likadant. F5. F6. Denna gången det är F2, x-kall. Vi ska räkna x. Så i är 4. Så får vi x är... Nej, x är inte i denna gången. I är ungefär... x är ungefär 1,92. När i är 4. Och när x-värdet där y är lika med 0, det gör vi så. Det betyder att y är lika med 0, den där punkten. Så vi behöver inte göra x-kall där nu. Men vi kan göra root, heter den. Då är vi där. När y är 0, så x är ungefär 3,58. Och naturligtvis, ni kan göra också med GeoGebra om ni vill. Här. Vi skulle sätta in GeoGebra här nu då. Jag tar bort den. Jag tror det är min penna som triggar. I är lika med 1,6. Så tar jag med 2,4x. Så där har vi. Så när x är lika med 2. X är lika med 2. Då pratar vi om den där punkten. Den punkten. Jag hoppas att det är exakt. 1,98. 3,85. Ja. Det är inte exakt. Det är lite svårare att göra det precis här nu då. På grund av det är... Det ska vara 2. Det jag hade 1,98. Så det är inte exakt 2. Vi får se om jag kan göra det exakt 2 då. Ja, 2,3 då. Ja, det är lite svårare. Men i alla fall,
Ni ser att det blir exakt samma, men på det här sättet är det, den här miniräknaren mycket, mycket bättre, därför att ni kan precisera vad ni vill. Mm.